Välkomna till EU-vloggen. Idag ska vi ta oss ut på roadtrip. Vi har hyrt en bil och ska åka från Belgrad till den här vackra staden Timisoara. Så häng med nu på vår roadtrip genom Serbien och Rumänien. Serbiska landsbygden. Vi har en stund kvar att åka tills vi är framme i en stad där vi ska försöka få FTF. Den har varit ologgad nu ett par dagar så vi tänker att vi ska försöka få den. Nu har vi tagit oss till Vrac, tror det uttalas så. En liten stad, 1 timme och 20 minuter öster om Belgrad. Och här ska vi få FTF på en cash som kom för några dagar sedan. Om den nu finns kvar, det vill säga. Den kom ut 9 november. Electric Pole. Svårighet terräng 1,5. Då borde den vara lätt att hitta om den finns kvar. Vad kan det vara? Vi har gått här och letat här nu. Den stolpen, på det här skåpet. Den där stolpen. Det finns inget här. Jag som gärna vill ha en FTF i Serbien. Ska vi ge upp? Ja, vi gör det. Vi åker vidare. Vi hoppar in i våran hyrbil och åker vidare till Rumänien ska vi nu. Genom gränsen mellan Serbien och Rumänien och åker nu igenom staden Jebel på väg till Timisoara. Där har vi siktat in oss på en virtuell och sen får vi se om vi hittar några andra krascher. Det är spännande. Eller? Ja. Och där kommer de med skottkärra. Här sitter hon gömd i suppressen och loggar den första traditionella och första cashen i Rumänien. Yay! Ni hör ju pulsen. Snuten blinkar på sina lampor. Jagar brottslingar. Vi ska ta oss in mellan husen där till torget. Rakt in i stadspulsen. Timisoara är en stad i västra Rumänien belägen cirka 40 kilometer från den ungerska och serbiska gränsen. Nu har vi kommit in i Timisoara och här ska vi logga en virtuell. Vill man ta fort på sig själv och den där stativ. Vi se. Där är bra. Snyggt. Då var det klart. Sen ska vi gå vidare lite och logga en traditionell där borta innan vi åker härifrån. Det här är Union Square som är det äldsta torget i Timisoara. Det namngavs för att hedra de rumänska trupperna som gick in i Timisoara 3 augusti 1919 och det etablerade rumänska administrationen.
Union Square är det viktigaste resultatet av barockarkitektur i staden. Det rymmer några av de mest värdefulla monumenten i Timisoara. De 2 katedralerna, en romersk-katolsk och en serbisk-ortodox samt barockpalatset. Vi avslutar vår roadtrip här mitt i Timisoara vid den här generalen där vi ska ta på svar på en Earth Cache. På de här stenarna så ska man liksom titta på om den är slät eller grovkornig och vilken sten den är gjord av. Och tack för mig och fortsätt nu att följa mig genom att prenumerera, gilla och kommentera, så hörs vi snart igen på nya äventyr. Resan här i Östeuropa fortsätter lite mer norröver i nästa video till Ungern. Hej då!